Et nous, on est tout là pour nous demander des dates. Rien tel. Yo, Snake, tu es yellow fjord, qu'est-ce que c'est pas que t'es chère? Yo, Yo, Snake, t'es une yellow fjord, qu'est-ce que knäcker dig själv? Din jävla skit, och ändå kommer du hit! Tönt! Yo, Snake, din jävla fjärt! Yo, Snake, din jävla fjärt! Jag ska knäcka din stjärt! Jag är fan bäst, jag är Jag kom ju vidare den här jag gången! Jag kom ju vidare! Ey, Snake, din bög! Jag vill bli hög! Yo, Snake, din jävla fjört, jag ska knäcka din stjärt. Jag är fan bäst, jag är Gunna G. Du är bara en liten flisa på min jävla... Vad fan ska jag säga? Jag kan inte rimma. EG boy, du är som en rutta. Du ser ut som min Lotta. Du säger min fru Lotta. Min fru Lotta. Är det inte Lotta? EG boy, du ser ut som en rutta. Du ser ut som... Nej. Yo, Snake, din jävla fjärt. Jag ska knäcka din stjärt. Jag är fan bäst. Du liknar en häst. Det här kommer få en bra avslutning där i alla fall. Ja, vad fan. Jajamän. Nu är jag där jag ska vara. Yes. Jag har det jävligt bra här, det är billigt och bra. Ja, vi börjar cykla då. Men han får knacka. Vem är hungrig? Var är pizzan? Hallå! Vem är du? Den är Loco. Den är Loco? Nej, man ska sparka hårt. Och så gör det ditt onda skratt. Hårt. Kör igen, spela in eller?